här vid parkeringshuset här på Emporia. Vi ska åka. Och nu kommer någon här så att de får ta den ena hissen. Och jag ska köra om det. Oj. Vi ska ta nästa hiss. Ta den vänstra hissen så att jag kan pausa nu då. Jag vill helst göra det. Paus. Så nu får vi nästa hiss här. Den här dockten är van originala roboten. Sen vi. Vi. Wow, eller hur? Jag vill kolla. Ser det ut? Så här ser det ut. Det är väldigt djupt ner faktiskt. Eller hur? Den är högst upp. Okej. P7. Bil. En svart bil och en lite silvi. Hej. Hej. Titta, det blir olika färger på fönstren. Ser du? Oh, här var det starkt ljus. Är det några bilar? Är det några? Ja, det var bilar. Men det var så få bilar. Vilken plan var det? P5? Tror jag det var. Nu börjar vi åka till den här som heter P2. Varför då? Vi ska gå till apoteket, det var P2. När är P3 eller? P2 tror jag det var på. Den här lite äldre, 2011. Mm. Och nu kommer det in några här så att... Du kan ju fylla ut genom fönstret om du vill det. Det kan ju också bli fint. Batteri. Vadå? Ska jag filma ut genom fönstret? Ja, så är det. De har irrestrock. Och de pratar, vad pratar de för språk? Jag vet inte. Nu kommer en till in här. Fler. Nu är in igen. Ja, det händer ju att det kommer in fler. Visst är det så? Här ser vi bilar som är parkerade. Vi ska inte avla. Det här, vad ska vi avla? Vi ser längst ner. Det här, det tror jag att vi vet. De är mycket på fel våning. Eller hur? Mm. Nu ska vi avta på tvåan. När det var tredje. Hej ryssarna, that's it.